Och redan nu idag så ska vi på en jakt, eller vad man, hur man uttalar det. Lite sjukt faktiskt. God morgon. Dags för en ny video. Oj. Och tänk er nu, det här är dagen efter vi åkte den här Colorado, liksom, där vi grillar ute i havet och kör den här donutbåten själva. Grilla själva och kör donutbåten själva. Och redan nu idag så ska vi på en jakt, eller vad man, hur man uttalar det. Lite sjukt faktiskt. Det händer grejer hela tiden. Det jag försökte säga med det här är att igår gjorde vi det, idag gör vi det här. Förstår ni vad jag menar? Förstår ni hur snabbt det kan gå här? I Dubai händer det grejer hela tiden. Alltså varje dag. Så nu måste jag inom några minuter snabbt röra mig ut. Och sen röra mig mot bilen. Och sen ut till marinan, som det heter. Eller Maria, som jag sa där ett tag. Jag vet inte hur mycket jag kommer kunna filma. Men en vlogg är ju en vlogg, eller hur? Ni får ju följa med hela dagen. Allt kan hända. Och just det. Glöm inte prenumerera, gilla och sen kommentera. Inom snar framtid, alltså vi snackar inom några veckor, så kommer det hända sjuka saker. Alltså sjukt feta saker som ni kommer kunna ta del av. Som ni kommer utvecklas på. Alltså på alla sätt som går. Alltså jag är en sån här kille, ni vet, som hela tiden ska ha på mig liksom samma skor och sådär. Sen fastnar jag med att ha på mig samma skor i typ ett års tid. Och sen typ när de inte ens går att ha på sig längre, då byter jag skor. Jag är typ jättedålig på att, jag vet inte. Är det bara jag som är sån? Kommentera i så fall nedan. Alltså kvinnor förstår jag, ni kanske byter, ni byter ju hela tiden skor och sådär. Men om det finns killar där ute som typ älskar alltid ha på sig samma skor. Eller typ så här samma stil, förstår ni vad jag menar? Jag är en sån kille. Jag har hur mycket skor som helst, jag har hur mycket kläder som helst. Jag har hur mycket grejer som helst. Men ändå ska jag alltid ta på mig samma eller köpa likadana grejer så att det ser ut som samma. Förstår ni vad jag menar? Så jag kan ha typ så här 10 t-shirtar av samma modell, samma färg. Fast skorna är alltid liksom... Ja, där har jag inte många av samma. Dags att röra sig innan jag blir försenad. Så jag har med mig lite, man vet aldrig. Jag har med mig handduk och lite badbyxor och sånt också. Stänger av AC:n. Man vet aldrig hur de här mötena slutar. Parfym har jag redan tagit, jag har redan bytt om. Vi kanske kan ta lite frågor på vägen. Jag ska visa er också hur det ser ut på utsidan, tänkte jag. Jag vet ju inte hur mycket, alltså så här, jag kan filma. Med tanke på att det är andra människor där och de som är där, det är liksom inte sådana som vill synas och höra så mycket. Det är företagare liksom. Woo! Alla kid! Meow! Meow! Det blåser lite så jag var tvungen att sätta på en sån här puff. Som vi brukar ha på, vad heter det, Discovery och Kanal 5 när vi brukar filma. Då brukar man lägga på en sån här puff och de brukar alltid försvinna. Ja, Karl och Petter. Ni vet vad jag pratar om. Och nu till en sjuk grej. Det finns Systembolaget här. Alltså de säljer alkohol. Det är inte många som tror det. Men det är så det funkar här. Så du kan inte köpa vad du vill. Men det finns liksom på hotell, vissa hotell. Eller hotellrestauranger. Det finns på klubbar. Det finns på beach liksom ställen. Alltså så här, man behöver ha licens helt enkelt. Så det finns lite här och var på många ställen. Men kolla in det här. Det är inte överallt det finns Systembolaget utanför din dörr. Jag ska visa er. Så för att köpa alkohol så måste man antingen visa sitt pass att man är turist. Eller så måste man visa sin Emirates ID. Vilket är sin resident. Jag dricker ju inte så. Alltså någon gång kan det ju vara nice liksom, med ett glas vin till lite ostar och sådär och kex. Men... för mig blir det som att gå till mitt jobb liksom.
eftersom jag jobbar med evenemang och sådär. Ja, det vet ju många av er redan. Alkohol är inte min grej. Och nej, jag röker inte. Jag snusar inte. Det är många som undrar. Det är när vi har skojat så mycket om det där på vad heter det, Jocke och Jonas YouTube-kanal. Men jag kan svära på allt att jag inte röker. Jag kan inte ens röka vattenpipa. Jag hostar hela tiden när jag röker. Så visar jag runt lite här nu. Så här håller de på att öppna butchery. Här kan de fixa eran telefon och sånt där. För det är massa hundar där. Folk tror att det inte finns hundar där, men det är hundar överallt. Alltså överallt, verkligen överallt. Går man över gatan här så är det ännu mer hundar. Här har de apotek. Här har de salong för bara kvinnor. Typ så här massage och massa andra behandlingar. Över gatan där borta så har de apotek. Och sen så har de Adrish. Det är typ så här massa ekologiska grejer. Det är helt sjukt i den butiken alltså. Det är bara typ så här, alltid typ ekologiskt. Här har vi frisören som jag alltid klipper mig. Barber Siva. Där har vi Vida Hotel. Där har de både hotell, liksom restaurang, poolområde, alltså you name it. Där på höger sida så har de car rental, biluthyrning och växla pengar. Går man ner där, jag ska se om jag kan visa lite snabbt. Om man går ner här så är det massa båtar och restauranger och sånt. Och det har jag visat i mina andra vloggar genom att filma uppifrån ner. Men någon dag kan vi gå ner där och filma också. Vem vet, kanske idag. Eftersom det är så mycket att visa så får jag visa grejer i omgångar. Men nu är bilen här. Och jag ska hoppa in och vi ska börja röra oss mot Maria, marinan. Jag har sagt fel hela tiden. Vi ska till början av Jumeirah och vi ska inte till Maria eller marinan. Nu ska vi bara stanna här och köpa med lite snacks till båten. Jag köpte med en jävla massa. Mer än vad ni såg, eller ni kanske såg det i slutet där. Jag sprang tillbaka och maxade på ännu mer i massa mer chips och choklad och jag kan visa er lite. Så det blev två påsar istället. Massa där inne och massa här inne. Jag tänker att grabbarna blir väl glada när man kommer med massa snacks och sånt. Och sen så har Mike köpt 4 cheeseburgare, 2 var. Så vi överlever den här resan. Jag får den här frågan hela tiden. Är det dyrt att leva i Dubai? Oftast när ni ställer den frågan till folk eller i Facebookgrupper eller vem det nu än är. Så ställer ni frågan till någon som har en dyr levnadssätt. Och jag brukar alltid svara så här. Hur långt är ett snöre? Alltså så här att det handlar ju om hur vill du leva? Så man kan leva billigt och man kan leva dyrt. Det är svaret på din fråga. Det finns lägenheter här där du betalar bara liksom några tusenlappar i månaden. Sen finns det lägenheter där som kostar flera hundratusen miljoner i månaden. Samma sak med maten. Väljer ni att laga mat hemma? Eller vill ni äta ute varje dag? Och äter ni ute varje dag, i vilka områden äter ni? Äter ni inne i downtown? Äter ni vid vattnet? Äter ni på dyra ställen? Eller kanske åker ni till Deira, till Sharjah, alltså andra områden där det är billigare. Förstår ni vad jag menar? Jag åt lasagne när mamma var på besök för typ så här en stor lasagnebit med sallad och det slutade med typ så här 45 kronor. Så allt handlar om hur vill du leva? Så är det överallt i hela världen. Där har du svar på frågan. Du kan leva allt mellan 15 000 kronor i månaden upp till hundratusentals kronor i månaden. Det blev inga cheeseburgare, det blev istället någon äggliknande. För det är så här frukost bara nu.
Det är hur många båtar som helst ju. Sir, Ocean Dream. Thank you, brother. Vi fick skjuts. Good service. För er som inte har sett den här videon, när jag körde Dinner in the Sky, när jag var i luften och käkade mat, så filmade vi där. Och sen var det festivalen var faktiskt men här också. Både Dinner in the Sky var här och festivalen var här. Nu vet jag inte om den här informationen stämmer, men de stora båtarna som ni ser här åker runt bara liksom 2-3 gånger per år, och resten av tiden så är det hotell. Jag vet inte om det stämmer, men han sa det i alla fall. Man kan inte tro på allt man hör. Jag ska visa er hur det ser ut här inne också. Så här är det. Soffor. Kök. Övervåning. Matbord. This is the... you have downstairs too. This is the kapitan. Jag ska visa er övervåningen också. Men först ska jag ner här och visa er hur det ser ut. Här är två sängar. Låst. Master bedroom. Okej, det är dags att hoppa in i mötet och vara lite trevlig. Inte hålla på och filma för mycket nu. Nu har ni fått se jävligt mycket. Så vi hörs om en stund igen. Fy fan vad underbart. Det här är livet, mina kära vänner. Det är riktigt varmt och skönt. Och det blåser skönt också. Mötet har gått jättebra. Det är så trevligt när man kan vara på en sån här lyxig båt och liksom bara snacka och njuta. Det känns som att man får mer inspiration då. Efter den här båten får vi se vad som händer. Ni får ju följa med här, så får vi se. Allt kan hända som sagt. Ja, nu får min tröja blåst av. Nej! Jo. Kolla hur stor han är! Helvete! Njuta livet va? Ja, man ska inte klaga. Ska ni stanna här? Jag badar lite. Ja, vi kör. Alla med sig badbyxor då? Jag har på mig. Ja, jag har med mig väskan. You don't have any shorts? Shoes? For, no, shorts for swimming. Oh, yeah, yeah, I have. You have? Yeah, yeah. Oh, you have one, okay. Yeah. You don't have? I have. Ah, okay. You just get changed. Yeah. Do you think we can jump in here? Is it here? Yeah. How long is it left with the trip? 35 minutes. Oh, okay, so we can jump in here. Yeah. Just tell us when. Just don't go. Okay, dags att byta om och sen så ska jag hoppa in och bada. Ska du dricka vatten? Nu är den här båttrippen över. Hoppas ni tyckte det var spännande.
Hoppas ni tyckte det var kul att följa med på och se hur det ser ut och hur rummen ser ut och ni vet hur ett möte kan se ut. Jag har faktiskt sett det att ni frågar mig mycket så här, kan vi få följa med dig på arbetet och dina möten och liksom vad du gör och sådär. Och det kommer ni få se mer och mer. Men affärshemligheter kan man ju aldrig berätta utåt sådär, utan det får man ju faktiskt där får man köra. Beep. Nu ska vi i alla fall dra och käka någonstans. Vi har hittat ett riktigt fett ställe. Så i alla fall på reklamen som de gör. Så vi får väl dra dit och checka läget. Om det är så nice som det ser ut. Så jag kollade, vad heter det, Instagram-kontot på det här stället vi ska besöka. Och jag kan säga så här, det ser helt galet ut. National Day, 1st to 3rd December. Burger, brisket, fries, sauces, only 52 dirhams. Absolute bargain. Okay. These guys know a thing or two about me. Next up, rib. Alltså det vattnas i munnen. Där har ni deras burgare. Vattnar i munnen. Det ska bli väldigt intressant. Vi ska käka mat med dem som vi hade möte med. Och sen så ska vi efter det. Mike ska spela paddel. Och jag ska röra mig hem. Och sen imorgon har vi möte igen. En kund som vill köpa lägenhet och öppna bolag här i Dubai. Och sen så ska vi, ja, det blir rätt så lugnt. Jag brukar dra ner typ så här 70-80% av allt arbete på helgerna. Mer så här soft arbete om ni förstår vad jag menar. Annars brukar jag sitta mycket framför datorn. Kan bli allt mellan 15-18 timmar om dagen. Många timmar, jag vet, men så är det. Okej, nu är vi här. Jag ska visa er hur utsidan ser ut. Oj, oj, oj. Det ska bli spännande. Alltså det här verkar vara ett helt sjukt ställe. De håller på att förbereda allt kött nu. Och det ska bli gott. Dags att äta mat. Okej, dags att testa maten här nu. Wow, this is a lot of food. Wow. Nu får vi se vad du tycker. I can cut the meat with this one. Oh, remember we had a terrible brisket. Yeah. Brisket can be extremely good. Is it this one?
Alltså det var så gott. Helt sjukt. Helt sjukt. Och ägaren kom fram och tackade att vi var där och frågade om allting smakade bra. Jag tror att de blev lite chockade över att... För de förstod vem jag, att jag var där liksom, för jag höll ju kameran och allting. Så frågade de liksom vem jag är. Och då visade jag liksom YouTube-kanalen och Instagram och de bara wow, wow. Så jag tror att de hamnade i chock att jag kommer dit och betalar för att liksom... både äta och göra reklam. Alltså förstår ni vad jag menar? Tänker ni att jag kommer dit och gör massa reklam helt gratis och jag betalar även för maten. Så de är nog inte vana med det. De är vana med att de ska ge maten gratis. Och jag ska inte sticka under stolen med att de, ibland gör jag samarbeten liksom. Det är inga konstigheter. Men ibland så känner jag bara att det är bättre att jag, kan man hjälpa till? Det är ett nytt ställe. De behöver säkert reklam. Varför inte bara ge dem den reklamen och betala så att hjälp liksom, businesses, hjälp människor så gott man kan. Så det var riktigt gott. Nu är det dags att börja röra sig hem. Jag ska bara säga hej då till grabbarna här. Sen så, ja. Nu har jag blivit avsläppt och Mike ska spela paddel med en av våra kunder. Jag ska visa er här nere hur det ser ut. Det här är exakt där jag bor. Här på vänster sida så finns det en libanesisk restaurang. Som ni ser så finns det massa restauranger. Där finns det restauranger hela vägen. Och sen så finns det restauranger där hela vägen också. Kan gå ner och visa er lite. Även så här välkända namn som KFC och Subway och sån här restauranger finns också här. Någon som håller på och tvättar marken här. I en av mina andra vloggar så visade jag er att när jag stod där uppe och filmade ner. Det är där uppe grillplatsen är och ja, hela kalaset. Alltså man kan gå runt här hela vägen. Alltså de öppnar persisk restaurang, italiensk restaurang, argentinsk restaurang. Alltså frukostställen, kaféer, alltså allt finns. Exakt allt finns här. Nu är det dags att röra sig hem. Jag tänkte ta 1-2 möten nu och sen bara vila lite. Och sen på kvällen så ska jag träffa mina vänner som har kommit från Sverige också. Tack i alla fall för att ni tittade på den här videon. Det har varit en lång dag. Glöm inte. Subscriba, gilla och kommentera. För jag läser varenda kommentar som ni skriver. Och jag försöker svara på alla så gott jag kan. Och även om inte jag svarar så läser jag. Och jag påminner en gång till. Ni som inte subscribar, ni kommer missa något. För det kommer hända någonting på den här kanalen. Så jag kommer ändra allt. Det kommer vara the best of the best. Någonting coolt kommer hända på den här kanalen. Inom närmsta tiden. För grejen är så här. Jag gillar inte bara vara den som är den. Jag gillar ge tillbaks. Och tro mig. Många av er kommer få tillbaks. På ett positivt sätt. Vi ses i nästa video.